Kolesnikov och Sjalunov vinner nu, som vi inte har sett tidigare i matchen. Och där Tishonov med möjligheten från nära håll med Markström i den svenska kassan. Det hettade till ordentligt när Tre Kronor står upp för Jakob Markström. Patrixenin som går en boxningsmatch mot Jarolen. Utvisning både för Jarolin och Selin.